Sist vi hörde, då var det ett strömavbrott. Och enligt vittnesmålen då så hände ja, det... Ja, ja, just det. Festen. Just det. Det var då Josef påbörjade vår downfall. Det var ju fucking Breaking Bad. Vad menar du? Ja, men så här. Kolla här. Så här. Jag är the party king, you know? Och det här var liksom, det blev min chans att bli sedd. Att bli någon liksom. Sätta mig själv on the map. På campus då alltså. För med boysen så är jag kung. Fattar du? Du fattar ju. Är du Leo? Vad? Vi söker Alexander Nylén Malm. Han är där. Alex Nylén Malm. Det är jag. Vi såg att Alex var här och du har fått ett brev. Vad sa du? Zach Rules! Woho! Yes! Det var ju en lagom blandning, pretentiöst och patetiskt. Alexander Nylén Malm, det är jag. Vi inbjuder här med dig till slaktmånadens fest med tågatema. Det här är en exklusiv inbjudan. Krav, på slutet av kvällen ska du genomgå utmaningen Anna Karenina. Detta och hur du uppfattas på festen kommer ingå i bedömningen om du på riktigt passar in hos civilekonomerna. Sec rules. Woohoo! Sec rules, woohoo. Woohoo! Hur gammal är du? Leo, det här är min chans. Om jag klarar den här utmaningen så kommer jag bli en legend. Det här ska jag berätta för Danne, Henke, Matte och Felix. Boysen kommer bli avis. Vilken utmaning? Vadå, vilken utmaning? Anna Karenina. Sekarnas fetaste invigningsrit och vem som kan dricka mest. Come on, son. Ja, fortsätt. Tack. Respektmatch. Visst är vem som ska utmanas ikväll? Hä? Shit, mannen! Coolt! Glöm bara inte att du ska jobba ikväll. Ja, men alltså det... Jag kan vara här innan. Vi ses här klockan åtta. Det är en annan fest klockan åtta, Josef. Det är en tågafesttema. Det är sekarnas inbjudan. Jag är inbjuden exklusivt för att vara med på sekarnas fest, okej? Okay? Klockan åtta. Pew, pew! Jag tänker inte missa världens fetaste fest. Åh, oh, mina damer och herrar. Från Hugh Hefner till er alla en riktigt glad helg. Torka av glaset. Varenda film någonsin ska torka bakarnas av glas. Hej! Hallå! Hej! Jag ska vara här! Jag har fått en inbjudan! Hallå! Vad fan? Hallå, jag ska... Hörrni! Hallå! Hej! Åh, samlämmer! Snyggt tåga, mannen. Tack! Men du, glöm inte bort att du måste säkra din plats till utmaningen sen, okej? Bra, vi kommer! Bästa bror, vi båda ändå ska styra allt. Vem är det? Det där är Maria Hopkins.
Hon och Borås gick på högstadiet ihop och jag tror att Borås har någon typ av rivalitet med henne eller någonting, men hon vet nog inte det. Media som format och media som språk. Hej, hej, hej. Här har ni en expert på socialt mediaspråk. Meme culture är mitt modersmål. Anyway, i den explosiva takten som medieplattformen håller på att växa så kommer vi behöva bygga nya broar mellan olika medier. Dansa, hoppa, ingen får stoppa, bästa hånda, ingen får tvånga, bira, bubbel, håll dig ut, rubbel, nolla, så du viker dig dubbel. Rush! Mm. Det där är din kompis. Hej! Hej, hej! Hey. Trevligt! Hopkins. Hopkins. Alex, jag tror att du vet vem jag är. Hej. Jag tror jag inte. Denna nu. Hugh Hefner. Hugh Hefner, yes. Wow. Kan vara min bunny. eller hur? Ja, du har jobb... Vadå? Va? Vadå, vad är det för något? Det är några grabbar. Jag ska på en fest. Eller jag ska på den här festen fast det är på ett annat ställe. Det är bara korridor bort. Okej, men jag kommer tillbaka, okej? Nej, du stannar här. Jag stannar om du stannar. Ja, men jag kommer tillbaka. Jag jobbar här. Så jag kommer garanterat vara här, okej? Okej. Ska vi puss på dig, okej? Okay? Hej då. Tjena. Vad fan har du varit? Har du varit här hela tiden? Men du missade precis när Olle gjorde värsta coola parkour. Nej, jag såg alltså. Jag har sett det hela tiden. Kom igen, man. Jag har inte sett dig. De här snubbarna är så coola! Jag trodde du sa att de skulle klara av sig för varje boll som träffar. Sorry mamma, varje boll som missar var det. Och båda träffat varenda gång så spelet blev ganska kort. Snap! Men vet du vad, om du bara byter om, tar av den här pyjamasen och kostar. Ja. Men kom på utmaningen sen bara och byt om. Hej då! Party till och med! Lystring, Alexander Nylén Malm, Olle Skogmyr, Martin Hellstrand och Joel Kristiansson ska utmanas nu. Alla beger sig till Sekernas kårlokal för den årliga utmaningen.
snygga polare. Ja, det kommer jag. Vi har samlats här idag för att se om dessa kultingar har det som krävs för att kunna bli riktiga sekare! Jag har fått informationen och ni kan traditionen. Nu ska vi se om ni klarar av etanolprestationen. Avanti! Shot 1! 2! 3 Anna Carrera, marsch! Är du med? Håll med om Alex. Jävla losers. Ja, men du, jag drar nu. Vi ses, typ. Alex, var det bra eller? Ja, jag kommer. Sick sucks. Du är en vinnare i våra ögon i alla fall. Alex, ta lite kaffe. Var är Josef? Fan! Ni guys är ju sjukt sköna! Du lovar! Mannen, du inte kunde göra oss en liten tjänst. Vi och William behöver din hjälp med grejer, liksom. En tjänst? Lätt! Det är okej, vad är det du försöker berätta? Att du förlorade? Va? Nej! Det var så Josef påbörjade vårt downfall. Vad menar du? Josef, tjänsten. Om Josef inte hade gått med på tjänsten så skulle ingenting av allt det andra hänt. Kom igen. De ville att Josef skulle förvara lite saker. Men det eskalerade ganska snabbt från weed. Det är inga vanliga cannabisrökande studenter. Hur mår du? Vad fan sysslar du med? Vad är det? Sådana dumt. Vadå? Bästa bror, vi båda en dag ska styra allt. Men ikväll så ska vi ta det så fucking kallt. Ja, vi ska festa med de fetaste brudarna. Ja, vi ska kallas för de coolaste gudarna. Bossar och dävar och alla här med oss för att avslöja.